tomten är kidnappad. Och vissa verkar veta mer än de vill avslöja. Borde berätta. Jag har lovat att inte göra det. Claes, Lage och René har en misstänkt. Direktören! Och medan Claes och Lage bevakar honom fortsätter René att leta bevis. Det är en sak vi måste berätta för dig. Tomtefar vill inte göra dig orolig. Vad pratar ni om? Vi ska ta det från början. För mycket länge sedan så fanns det en organisation som kallade sig för Gallus Gallus. Gallus Gallus. Man tror att organisationen bildades för över 40 år sedan. Och deras syfte var hemligt. Precis som deras ritualer. Och vem som var medlem. Och vars många av medlemmarna var människor med höga positioner i samhället. Äckhuvud, hav tålamod. Innan du kläcks måste du ruvas. Tids nog skall även du få sova en natt i redet och vakna som kyckling gärna. En kycklinghjärna växer med sitt ansvar, fjun blir till fjädrar. Dock är det endast de flygfärdiga som kan bli högsta höns. Så småningom stod det klart för sig att Gallus Gallus var en illa maskerad tomtehatarklubb. Nämen. Ja. Mm. Trots allt hemlighetsmakeri så förde Gallus Gallus till början med en ganska öppen kampanj. Medlemmarna skrev bland annat insändare i tidningarna. Nämen. Tomten saknar hygien, loppor i både skägg och gren. När han törstig bliva sen, dricka han ur renes ben. Barnets tomtekult är dumt. Han lovar runt men håller tunt. Vad som skrivs på önskelappar finns än sällan i hans klappar. I
Efterhand så blev organisationen mer och mer sliten. Och samtidigt så blev de mer extrema. Och det ville få bort tomten till varje pris. Och det var därför vi var tvungna att skaffa den här hemliga adressen. Här? Precis. Det var en jobbig tid. Men helt plötsligt en dag så avslutade Gallo sin verksamhet. Och det blev helt tyst. Och ryktet sa att organisationen hade upplöst. Vi hade svårt att tro på det, men så småningom så vande vi oss vid tanken. Mm. Tills igår. Men varför hatar de tomte för? Det är ingen som vet. Innan klockan slagit 12 på den 23:e dagen i den 12:e månaden skall tomten ha infångats. Den 23:e dagen i den 12:e månaden. När allt ljus är på oss. När allt ljus är på oss. Leksaksaffären. Det här känns väldigt mystiskt. Ja. Ska vi följa efter? Nej. Bra. Om någon tar sig in. Nej. Jo, vänta. Vänta. När allt ljus är på oss. Direktören? Ja? Gallus Gallus finns fortfarande. Det är de som har kidnappat tomten. Och med största sannolikhet är direktör Damien deras hemliga ledare. Jag måste varna Laga och Claes. Damien är mycket farligare än vad jag har trott. Ring upp Claes. Vad har hänt? Jaha, vadå? Igår. Var det... Shh. Ska jag kolla efter? Nej. Det var nog bara ventilationen. Du var på väg att säga någonting. Ring upp Claes igen. Skumbil utanför och det var likadana fotavtryck som när det var inbrott. Stämmer. Jag har känt mig förföljd de senaste dagarna. Någon är oss på spåren. Jag tror att jag ska ta mig ett snack med tomten. Claes och Lage. Bra jobbat.
Men jag är besviken. Jag trodde inte att ni var våra fiender. Och jag tror att tomten också kommer bli väldigt besviken. Och tomten, va? Nu kommer tomten. Tomtemor? Tomten är kidnappad. Va? Det är ju det jag försökt berätta hela tiden. Då fick de alltså tag på honom till slut. Du menar Gallus Gallus? Känner du till dem? Mm-hmm. Nu gör jag det. Varför har ni inte berättat om dem? Ja, det var tomtefars eget beslut. Han ville väl inte oroa dig? Vad gör vi nu? Jag har ju faktiskt fångat dem. Tyst! Jo, det vet jag. Jag har ju faktiskt fångat dem. Antagligen. Klas och Lage! Ja, och med största sannolikhet Gallus Gallus agent. Och de hade gömt sig här för att spionera. Hur känner ni till min och tomtens hemliga gömställe? Har ni dragit ur honom, eller? Ska jag kittla dem, direktören? Vi är inte med någon hemlig organisation, jag lovar! Kontrollera deras fingrar. Men har det hänt om något? Han har ringen! Vad ska hända med Klas och Lage? Tror verkligen direktören att de är Gallus Gallus-agenter? Och om det nu inte är direktören som är den hemliga ledaren för Gallus Gallus, vem är det då? Svaren får du kanske i morgondagens avsnitt av Skägget i brevlådan.